finns dagens lunch och sen så finns det dagens festmåltid. Vill man ha det senare, då kan man åka till Alibaba i Hjulsta. Det är en pizzeria som också säljer färsisk mat. Det här är alltså 110 kronor dagens. Så är det en bädd med saffransris. Lammlägg, bagalipolo. Så det faller sönder, så riktigt mörkkokt. Och det blir ju extra mustigt liksom när man kokar saker på benet. Man får liksom göra en buljong nästan i samma veva som man gör tillagningen. Det här är en, vad heter det? Torsh. Och det är en grönsak och spenatgryta. Otroligt trevlig syra. Mycket vitlök, mycket lime. Mindre bockhornsklöver än går med salsa, eller hur? Den innehåller definitivt syran från den här inlagda limen. Och så har vi ägg på det här, så vi har protein. Bravo, det är jättegott. Det är så här smakrikt, men det är sällan kryddstarkt på det sättet i det persiska köket, utan det är mer örtigt. Men det här måste vara riktigt nyttigt också. Jag är lite osäker på vad man gör med persiljan. Däremot är det ganska tydligt vad du ska göra med den här löken. Ja, ge den till dig.